Lekstund med Charlie. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Charlie idag. Charlie! Charlie är här! Åh, Flopp! Nu är han här! Jaså? Oj, du har tagit fram mycket att leka med. Ja, det här och det här. Om mina bilar. Hallå! Hej Flopp, hej! Då ses vi sen. Hej svejs. Hej Charlie! Kom Charlie, vi leker med mina bilar. Ska vi ta upp Charlie ur vagnen först, Bing? Okej, kolla Charlie. Vi ska leka med mina bilar. Och med mitt djurpussel också. Och sen ska vi läsa Skuttesvårs och den ensamma salladen. Varsågod Charlie. Charlie, det där är ingen bil, min knasboll. Hoppsan! Upp igen, Charlie. Den här ska inte vara här inne, eller hur? Kom Charlie, vi leker med bilar. Åh, Charlie. Tror du att Charlie vill leka med någonting annat, Bing? Ja. Kom Charlie, vi kan lägga mitt djurpussel. Den där. Och den där. Jag gjorde det svåraste. Och nu så får du lägga djuren i rätt hål. Titta, kossa mu, mu. Den ska vara här. Titta, din tur Charlie. Charlie! Charlie klappar, Bing. Du ska ju lägga den i hålet. Titta, ett får. Bä. Det ska vara här. Jag kan visa dig. Charlie! Oj! Det är inte så man gör. Det är inte så farligt, Bing. Jag går och hämtar den. Vi läser en saga. Jaha, var tog den vägen? Där är den ju. Skuttesvårs! Och den ensamma salladen. Nej! Försiktigt, Bing. Inte bita i den, Charlie. Bara lyssna. Jag ska berätta en saga för dig. Titta, Skuttesvårs låg i sin hängmatta. Nej, Charlie. Skuttesvårs låg i sin hängmatta och sov som en stock. Sen hörde han någon som grät. Titta Charlie, det är Skutte, där. Det var salladen som grät. Han var så ensam. Charlie, vi är inte klara med den ensamma salladen. Där kom den. Så. Kom här Charlie, andra hållet. Oj, försiktigt Bing. Charlie är lite för tung för dig att bära. Jag tror inte att han gillar det. Men Flopp, Charlie vill ju inte leka. Jag hade tagit fram allting. Ja, det hade du. Och han vill inte leka med något av det. Fast Charlie är ju bara en bebis. Men jag tog ju fram mina bästa grejer att leka med. Jag vet. Vi kan säkert komma på någonting som han vill göra. Få se. Upp. Vad gör du för något? Jag låtsas att jag är Charlie. Varför det? Jo, för att komma på vad Charlie vill leka med. Okej. Jag är också en bebis. Charlie. Vart ska han nu? Vi följer efter. Okej. Jag är en bebis. Vi är bebisar, Flopp. Bebisar. Charlie. Vart är du på väg, Charlie?
vill ha stekpannan. Du har rätt, Bing. Upp! Här får du, Charlie. Oh. Oh. Titta, Charlie. Du kan banka med den här. Ja. Oh. Han gillar det. Ja, det gör han. Oj, nu du, Charlie. Det var väl bra det, Bing? Ja, visst blev det bra, Charlie. Kom igen, Flopp. Charlie. Jag hade lagt fram mina bästa leksaker, för Charlie kom för att leka. Jag hade mitt pussel och mina bilar och min skuttesvoosh och den ensamma salladen-bok. Men Charlie ville inte leka med någonting av det. Så jag och Flopp låtsades att vara bebisar. Charlie, Charlie, Charlie. Och vi följde efter Charlie och kom på vad han ville göra. Spela på kastruller. Och vet du vad? Det var en rolig lek. Att leka med Charlie, det är någonting för Bing. Kom igen, Charlie. Skateboard. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill åka fort idag. Kom, Flopp. Vi springer jättefort. Njau. Jättefort. Precis. Upp. Hej Flopp! Hejsan, Ella. Pando! Oh. Men kolla! Du har en skateboard. Får jag prova? Okej. Jag ska visa dig hur man gör först. Kolla! Hej Bing! Hej, Ella! Flopp, Pando sa att jag fick provåka. Jag tänkte åka supersnabbt. Jaha, supersnabbt. Ja, men då ser vi hur Pando gör. Jag vet redan hur man gör. Man bara... Okej. Du kanske ska ta det lugnt i början. Att åka skateboard kan vara lurigt, Bing. Här kommer jag! Nu är det min tur. Så här ska du göra. Oj! Hoppsan! Upp igen, Pando. Du kanske kan visa Bing hur man gör först. Ja, jag klarar det. Okej. Du kliver på. Och sen gör du så här. Böjer knäna. Böjer. Och gör så här. Med armarna. Armarna. Och sen... Ta fart! Nu kan väl jag få prova? Japp, här. Och den här måste du ha. Ja. Här. Så ja. Oj. Känner du dig klar att åka? Japp. Oj, försiktigt. Ja. Försök nu. Oj! Jag är här. Den låter mig inte kliva på. Oj, Pando kanske kan hjälpa till. Ja! Ställ fötterna så här, Bing. Okej. Här, Bing. Det är så vingligt. Lugnt och försiktigt. Så där, ja. Kom igen, nu kör vi. Du måste ta fart, Bing. Med ena foten. Ta det försiktigt. Ta fart. Juhu! Så ja! Såg du mig, Flopp? Jag fick den att åka. Jaha, jag såg det. Fortsätt, Bing. Nu kan du åka fortare. Upp. Knäna. Armarna. Ta fart. Bra! Okej. Upp. Japp. Knäna. Armarna. Ta fart. Hejade!
Pando! Heja Bing! Kolla nu! Upp. Ska du inte göra ett nytt försök här där det inte lutar? Ja! Men jag vill åka ner här. Ja, okej. Ta fart! Ha, jag åker! Titta Flopp! Ja. Det går för fort! Det går för fort! Bing! Hur gick det? Det gick för fort! Det är lugnt, Bing. Det gör inget. Jag gillade det inte. Stackars Bing. Gick det bra med knäna? Japp, Armarna också? japp. Det gör lite ont bara. Det gick för fort, Flopp. Ja, det gick rätt fort. Utryckning! Ambulansen kommer. Pando. Kom Bing, kliv in i ambulansen. Den kommer inte köra så fort. Bara lite fort. Pando. Okej, inte så fort. Vad tycker du, Bing? Okej. Då så. Kom igen. Upp med dig. Så. Så ja. Jättebra Bing. Ja. Nu är vi framme. Jättebra. Vill du försöka igen Bing? Nej. Jag kommer att ramla. Alla ramlar i början, Bing. Just det. Jag ramlade och slog mig överallt. Jag slog mig här och här. Ja, och här. Och här. Pando. Är du sugen på att försöka igen? Här går det inte så fort för det lutar inte. Okej. Upp, Knäna. armarna. Ta fart! Titta Flopp, nu gör jag det! Det är strålande, Bing. Nu är det min tur igen. Jag fick prova Pando skateboard. Och det är svårt. Men man får hålla i sig med bara fötterna. Om man liksom går upp, knäna, armarna, ta fart. Och sen gick det för fort och jag ramlade av. Och det gillade jag inte. Det är kul att åka skateboard, men jag måste försöka så gott jag kan. Och sen ramla och sen försöka så gott jag kan igen. Whee! Åka skateboard, det är någonting för Bing. Nej.